Nu har Ellen en lista. Ja, det har jag. Vad är det för något idag? Idag så är det så här lite ord som ofta blir fel i när man pratar. Så jag vet inte, jag bara tänkte på det igår när jag var med en tjejkompis. Och så bara tänkte jag, men det här blir en lista liksom. Ord nummer ett då? Det är... jo... Okej, det är när man ska säga att man ska åka och röntga sig. Oh. Röntga sig. Mm. Det är väldigt många som säger runka. Ja. Jag ska åka och runka mig. Och det kan bli så himla... Om rätt person säger det i rätt tillfälle kan det bli väldigt roligt. Men jag har sagt fel till föräldrar alltså. Typ, åh, vi går runt i armen. Runka, så sa jag det andra ordet. Men alla säger runka. Det är lite svårt att stava också. Det är rönt, N-T-G-A va? Röntka. Ja. Du hörde ju, jag bara röntka. Det är svårt. Röntka. Men det är nästan som någon så här... Ja. Ja. Och sen, ord nummer två. Ord nummer två. Det här tror jag de flesta gör fel på. Det här, nu är jag inne på engelska va? Bear och bear. Ah. Bear och bear. Alltså, och björn. Björn och så. För jag var på Mall of Scandinavia i helgen. Mm. Och då finns det en affär där, oj jäklar, som heter Pull and Bear. Just det, Pull and Bear. Pull and Bear. Och jag sa ju, och vi går in på Pull and Bear. Och sen kom jag på mig själv att nej, det heter inte pulla och öl. Nej. Det heter... Det är ganska trevlig fredag ändå. Lite petting, lite bira. Lite öl, ja. Absolut. Nej, så att bear och beer. Det är svårt som fan. Det heter alltså beer om det är öl och bear om det är björn. Så man ska tänka tänk ett bär. Mm. Tänk ett konkelbär liksom. Och butiken heter Pull and Bear. Tänk helst inte konkelbär, det tycker jag är lite jobbigt. Men ord nummer tre. Det här är ett minne jag har för livet. Det var när jag var i när jag var i Spanien, så gick jag fram och beställde en kock. Men jag skulle ju säga coke. En coke. Men jag gick fram och jag kommer ihåg jag gled fram där det var som en swimming, alltså en pool så här, och så var det som en vad heter det, bro över. Så var det massa snygga boys som satt där så här, och jag bara gled över den där bron över hela poolen, glidit fram till den här, vill bara ha den en här kock. Coola killen liksom som står i baren och bara hi, I'd like to have cock please. Lots of cock. Han bara, jag tror, I don't think that you want a cock, I think you want a coke. Bara, det är nog bara correct. Du som lyckas med det där, tror jag. Det där kom, en tjej kom fram till mig när jag hade uppträtt i Sälen en gång. Mm. Och då hade jag sjungit Ignition med R. Kelly. Och då är det sippin coke, rum and coke. Någonting är ju texten. Men då hävdade hon att jag sjöng sippin rum and cock. Vilket jag säkert gjorde också. Men ja, det gjorde du säkert. Kan så lätt bli fel. Så rum nu vet ni liksom, nu har ni lärt er. Säg inte cock, säg inte bear beer. Och säg inte, vad var det andra? Runka och röntga. Runka, ja, det heter inte runka.